Kul att så många är här för att lyssna på oss om Future Gaming Group idag. Jag heter som sagt Alexander Pettersson och jag är vd på bolaget sedan i juni. Jag hoppas att presentationen ska vara intressant för er och att ni känner att ni har lärt er något nytt om oss när vi är färdiga här idag. Vilka är då Future Gaming Group, eller FGG som vi också kallar oss? Och vad gör vi? Jo, vi är noterade på Spotlight Stock Market här i Stockholm. Och vi sysslar primärt med marknadsföring online då, av spel- och finansprodukter. För er som har följt oss sedan tidigare så hette vi Playhippo då, men bytte namn här för ungefär ett år sedan till Future Gaming Group för att reflektera så att säga. Den nya Future Gaming Group, nystarten här. Det gick åt fel håll den här. Här var visst tvärtom. Ja. Om man tänkte presentera oss i ledningen här lite grann. Jag, Alexander Pettersson heter jag. Jag har bakgrund som ekonom från Handelshögskolan här i Stockholm. Och en lång erfarenhet från spelbranschen. Jag drivit egna spelbolag, bland annat ett som jag sålde till Betsson 2011. Därefter har jag jobbat på Betsson, även varit revisor på PwC ett tag. Och senast var jag CFO på Cherry när jag kom till hit till Future Gaming Group. Även resten av vår ledning har lång erfarenhet från spelbranschen. Vår styrelseordförande Tobias Fagerlund som är här och lyssnar idag, han har tidigare varit vd för Interaction och iGame. Och han sitter i styrelsen för bland annat NetGaming och Global Gaming. Tidigare i våras här gjorde vi en rokad i ledningen. Björn Mannekvist som var vd tidigare blev operativ chef och jag blev vd. Och bakgrunden till det här är att Björn är en expert inom digital marknadsföring. Och vi tror att vi får mest ut av Future Gaming Group ju mer operativ han är, så att säga. Så han kommer följa upp förvärven, jobba med dem noggrant och även leta nya förvärv. Kan fokusera på det fullt ut, medan jag då tar den här rollen. Det tror vi blir bra för aktieägarna. Och vi kan väl också nämna att alla vi är betydande aktieägare i bolaget. Björn och Tobias sen tidigare, men nu har jag också köpt på mig aktier här nyligen. Och vi har en stark tilltro till bolaget. Om man går in på själva verksamheten då, så har vi två stycken affärsområden. Det ena är lead generation som är affiliate marknadsföring eller så kallad prestationsbaserad marknadsföring på nätet. Och vi har även ett affärsområde, en operatörsverksamhet som kallade white labels som är mer som rena spelvarumärken. Lead generation är vårt huvudfokus. Det är där vi har ungefär 2/3 av intäkterna och ungefär 90% av EBITDA, alltså av resultatet. Så det är det jag kommer fokusera på i presentationen idag. Då kan vi fråga sig, vad innebär lead generation? Jo, det är att man driver trafik till andra varumärken online och får en ersättning för det. Och med andra varumärken så menar jag, ta till exempel stora spelbolag ni känner till, Betsson, Unibet, Bet365. De är våra kunder. Så det här är alltså en business-to-business affär då. Kunderna kan vara spelbolag där vi har varit historiskt sett verksamma. Men nu har vi även gått in i finansvertikalen då. Där vi har marknadsför olika finansprodukter. Och om man tittar på hur själva intäktsmodellen ser ut, så finns det, det är en prestationsbaserad ersättning. Man kan dela in den i tre stycken huvudvarianter. Den ena är revenue share. Det kommer komma en del engelska begrepp här för det. Men jag kommer dra dem på svenska också så att säga. Vilket innebär revenue share då, vårt huvudfokus innebär en intäktsdelning. Det vill säga om vi drar in en kund till exempel ett spelbolag eller en finansbolag. Den här kunden genererar, säg 100 euro där. Då delar vi på den här intäkten med dem. Ja. Sen finns det även något som heter cost per acquisition, CPA. Det är en engångsersättning. Det vill säga om vi drar in en kund till det här spelbolaget eller finansbolaget, då får vi en engångsersättning.
alltså en upfront payment, men ingenting vidare då. Och så finns en tredje variant som även heter cost per lead, som är en ersättning per uppslag till exempel. Alltså att vi genererar till exempel ett kundsamtal till en kund. Vi ringer på olika kunder och frågar om de vill höra mer om en viss produkt, och säger de ja, då får vi en ersättning och vi bokar in ett kundsamtal helt enkelt. Vi har tre stycken olika varumärken inom det här segmentet. Phase One var ett förvärv vi gjorde i september förra året. De sysslar mycket med sportsbetting. Det vill säga sportsbetting och kasino ska jag säga. Och de fokuserar främst på revenue share då. Det vill säga en intäktsdelning. För vi har märkt här att ju duktigare man blir på att identifiera rätt kunder, så är det här den mest lönsamma modellen, för du får en intäkt över lång tid. Den är kanske lite lägre initialt, men ja, har du en kund som fortsätter att spela eller fortsätter att trada, så får du intäkter lång tid framöver. Tittar man istället på cost per acquisition då, så är det en engångsersättning. Det kommer pengarna up front, vilket också kan vara väldigt trevligt, men som sagt, intäkten blir ju lägre framåt. Vistech här har sysslat mest med cost per acquisition tidigare inom casino då, men vi tittar även på att införa mer revenue share där också då. Och det här senaste förvärvet, IPG, ett israeliskt bolag, det är som vi köpte tillgången ifrån, de är inriktade på finansvertikalen, och deras ersättningsmodell är då främst cost per lead, men de har även andra. Så det här flyter ihop i grann mellan de olika affärerna. Alla sysslar med lite av varje, men huvudfokus för oss framöver är revenue share då, för vi ser liksom att lifetime values kunderna är så pass mycket högre än vad vi måste betala för att få in dem, så att det blir en positiv affär där, helt enkelt. Om man tittar då på Future Gamings marknadsposition, hur vi står oss mot andra konkurrenter i våran bransch. Ja, de största är Catena Media såklart, men det finns även NetGaming, Excel Media, RakeTech, Game Lounge. Så skiljer vi oss lite grann. De här flesta andra sysslar med sökmotorsoptimering. Det vill säga att de vill placera sig högt på Google. Google är ju den helt avgörande sökmotorn idag. Och lyckas man med det, så är det en väldigt bra affär. Men man är också väldigt beroende av en källa, Google. Om Google stänger ner dig eller tycker att du bryter mot deras regler och flyttar ner dig, då försvinner du ur sökresultaten, och då tappar du dina intäkter. Så vi har valt, och det är konkurrensen är högre i segmentet, och det finns en inneboende risk som vi ser då. Så vi har valt faktiskt en annan nisch där vi är ganska ensamma. Den kallas paid media. Och det innebär att vi köper annonsyta hos till exempel olika mediehus. Eller hos bloggare till exempel. Vi har stora bloggar om sportsbetting eller finans. Vi köper annonsyta där. Lägger in våra banners annonser. Det vi då marknadsför, så att säga, ett spelbolag. Bet365, Unibet, Betsson. Och då får intäkter den vägen. Och så länge då vi kan köpa annonsytan billigare än intäkten som vi får in, så är det en bra affär för oss. Det är ett segment som vi identifierat. Fördelen med här också att det finns ju väldigt många olika mediehus världen över. Det finns väldigt många olika bloggare, så att det blir en minskad risk på så sätt. Vi har många kanaler. Tappar vi en, finns det många andra. Till skillnad då från sökmotorvarianten som vi därför har valt att hålla oss borta ifrån. Det är inte så att vi utesluter den, men vårt huvudfokus är på paid media så att säga. För jag menar, är man duktig på sökmotorsoptimering, så kan det också bli en bra affär, självklart, det ser man, men det finns en större risk där. Om man går över till vår operatörsverksamhet, det vill säga Sverigekronan och Zoom i Vegas, så är det så kallade white labels. Där är vi egentligen ett spelvarumärke. Kunden går in så att säga på Sverigekronan och spelar där direkt. Men vi som Future Gaming Group, vi ansvarar egentligen bara för marknadsföringen. Allt det tekniska bakom sköts av en tredje part, en leverantör till oss. Det vill säga att de hanterar själva spelplattformen. De
står för licenser och backoffice och allting sånt. Så vi fokuserar bara på marknadsföring. Så på så sätt så håller vi oss i marknadsföring inom båda våra affärsområden, kan man säga. Och här ser ju vi med möjlighet till synergier då med vårt huvudaffärsområde lead generation, att framåt kommer lead generation, som ju specialiserar sig på att driva trafik till andra sajter, kunna driva trafik till de här varumärkena. Ja. Lite kort om resan dit vi är idag. Ni som har följt Future Gaming Group ser ju att bolaget är ser helt annorlunda ut än vad det gjorde för ett år sedan. Då var det en väldigt liten operatör. Knappt någon omsättning alls och stora förluster. Under senaste året har vi gjort 4 förvärv. 3 stycken under 2017. Vi började med Phase One. Därefter VStick Media och Unlimited Media. Och nu under 2018 även IPG, då, det här finansbolaget. Vi reste en obligation då för att finansiera på 140 miljoner kronor. Och ja, bolaget, och vi avyttrade också de här gamla varumärkena som fanns tidigare. Tidigare hette vi Play Hippo. Och det varumärket har vi avyttrat till Amgo, ett dotterbolag till oss, som sedan delades ut till aktieägarna, så det är utanför gruppen nu. Och det här tror vi är bra för Play Hippo-varumärkena, för att vi tror att de kommer kunna frodas bättre i en renodlad operatörsmiljö, eftersom vi fokuserar mer på lead generation nu. Om man tittar lite på vår finansiella utveckling så ser man det jag pratar om här då, att vi har gjort en väldigt förändringsresa under senaste året. Ja, för ett år sedan, för andra kvartalet, så omsatte vi runt 2 miljoner kronor. Och nu senast omsatte vi drygt 14 miljoner då. Samma sak på EBITDA. Vi har gått från negativa siffror till har gjort väldigt fina siffror nu senaste kvartalen. Ett jättebra Q1 och även Q2 är vårt näst bästa kvartal hittills. Om man går in lite mer detalj på själva Q2 då, och delårsrapporten som vi släppte nu, så ökar omsättningen med 570% till 14,6 miljoner. Vårt justerade EBITDA uppgick till 4,7 miljoner kronor. Och jag vet att folk blir alltid misstänksamma när man ser justerade siffror, men jag tycker att det här är mer rättvisande, för att vi är ju inne i en förvärvsfas och det är mycket förvärvskostnader och engångsposter som slår åt olika håll. Till exempel, ja, vår EBITDA-siffra här, den justerade på 4,7, är lite bättre än vårt verkliga. Än vår ojusterade EBITDA. Men å andra sidan, tittar man på H1 där vi gjorde 13,1 miljoner justerat, så gjorde vi faktiskt lite mer ojusterat, för att det fanns en engångspost som gick åt rätt håll den gången. Så jag tycker att, är man ärlig med siffran, tycker man ska titta på den justerade siffran för att få en rättvisande bild av hur verksamheten levererar, så att säga, organiskt och underliggande. Tittar man på H1 här, så har omsättningen ökat väldigt starkt från förra året med 800% drygt till knappt 32 miljoner kronor. Och det justerade EBITDA landar som sagt på 13 miljoner drygt mot ett negativt resultat förra året. Ja, Q2 var vårt näst bästa kvartal hittills, men de som har följt oss uppmärksammar ju såklart att Q1 var ännu starkare och funderar på vad det här beror på. Det finns en del förklaringar till det. Tittar man på vårt huvudsegment, lead generation, så har vi bytt lite affärsmodell där. Vi går mer mot revenue share, som jag berättade. Och effekten blir ju då att intäkterna kommer mer långsiktigt. Det blir mindre upfront-intäkt som man får vid det här cost per acquisition, de här engångsbetalningarna. Men istället så får man dem över en längre tid. Så att det här är en medveten strategi från oss som gör att vi tror att långsiktigt så kommer vi få utväxling på det här. Och vi ser som sagt också att lifetime value hos kunderna är betydligt högre än, flera gånger högre än det vi betalar för dem. Om man då tittar på operatörsverksamheten, så har ju den utvecklats svagt. Den har ju gått sämre än vad vi hoppats på, så är det ju. Där har vi vidtagit åtgärder. Säljarna har ju varit på en earnout fram tills nyligen, till slutet av kvartalet. Andra kvartalet. Och då kan man säga, då är det inte legat i vårt incitament att
driva det affärsområdet så hårt, för att då får vi betala mer. Men nu har vi tagit över marknadsföring här. Fördelen också, om man ska säga något positivt, är att de hade en möjlig tilläggsköpeskilling på upp till 22 miljoner som inte föll ut då. Så där har vi sparat in de här 22 miljonerna. Nu tar vi över marknadsföringen och vi hoppas kunna driva trafik från vårt andra affärsområde, lead generation, och på så sätt få fart på den här verksamheten. Ja, om man tittar på vår vägen framåt då, så vårt fokus är på lead generation, det affärsområdet helt klart. Det står som sagt för 2/3 av intäkterna och faktiskt 90% av rörelseresultatet på EBITDA-nivå. Så det är helt klart där vi har fokus. Vi ser en fortsatt möjlighet till bra tillväxt, både organiskt inom de här förvärven vi har gjort, men även nya förvärv tittar vi på hela tiden. En viktig del kommer att vara att hitta synergier mellan de olika dotterbolagen. Jag var inne lite grann på att man kan driva trafik mellan, från lead generation till det här andra affärsområdet. Men även inom lead generation finns det mycket synergier. Det kan finnas stordriftsfördelar när man har avtal med de här stora operatörerna, till exempel Betsson eller Unibet eller så. Ju större volym man har, desto bättre deals får man, så att man får bättre provisioner. Det finns också en del kunskapsutbyte man kan göra mellan de olika dotterbolagen. De ena säger att det här fungerar bra, då applicerar man på det andra bolaget också, och så vidare. Ja, vi kommer såklart ha stort fokus på att få de här förvärven på plats så att de fortsätter leverera och blir en del av FG-gruppen, få ut de här synergierna. Tittar man på våra finansiella mål, så har vi satt ett långsiktigt mål här. Och det är att vi ska leverera minst 40% i EBITDA-marginal och ha en tillväxt på 30% per år, organiskt och via förvärv tillsammans. Tittar man på vårt affärsområde lead generation, så ligger de redan på 40% och även en bra bit över just nu. Men vi ligger, och det är som sagt, det här ska vi ligga kvar även när vi växer, är ju målet. Och ja, idag växer ju mycket mer än de här 30%, men som sagt, det är förvärv och vi går från en liten skala. Så att, men vi hoppas även kunna hålla i en väldigt fin tillväxt framöver. Ja, det var det jag ville säga om Future Gaming Group. Tack så mycket. Ja, Alexander, du var inne lite på det att er operatörsverksamhet inte har utvecklats enligt era förväntningar. Kan du gå in lite mer på vad det är för åtgärder ni har vidtagit här? Dels är ju det här jag nämnde lite grann då, att nu är perioden för tilläggsköpeskillingen slut. Det innebär att vårt incitament till att driva de här verksamheterna ökar ju starkt. Så vi kommer driva trafik från vår lead generation business, vilket då innebär att vi får in kostnadseffektiv trafik där och då på så sätt ökar intäkterna i den businessen. Det är väl huvudspåret skulle jag säga. Har er långsiktiga syn på segmentet förändrats något efter den senaste tidens utveckling? Absolut, det är ju så att säga det är ett tufft segment. Men vi tror ju att vi kan leverera betydligt bättre resultat än vi gjort hittills. Just då mycket tack vare att vi själva då sitter på mycket trafik som vi kan driva. Jag tror det blir tydligt svårare för operatörer som inte har de här trafikkällorna. Så vår syn har väl så att säga inte förändrats i den månen. Däremot så är ju inte det här vårt huvudfokus. Som sagt, vårt huvudfokus är ju lead generation där huvuddelen av våra intäkter och resultat kommer ifrån. Om vi kollar lite mer på lead generation, så ert senaste förvärv värderade en ny vertikal i finans. Vad har ni för förhoppningar på den vertikalen? Det är en extremt intressant vertikal på så sätt att det är ju en jättestor marknad som öppnas upp. Det finns helt nya kunder man kan nå. Och en annan stor fördel är att vi sprider vår risk lite grann. Spelbranschen omfattas ju av mycket regleringar och så. Här får vi in ytterligare en ny bransch då, där sprider riskerna i gruppen helt enkelt. Du säger att det är andra kunder. Kan du definiera lite mer vad det är för typ av kunder man kan nå genom den vertikalen? Jag skulle vilja säga, men
människor som handlar med aktier är ju intresserade av olika finansiella produkter. Så det, och det är ju, finns ju ett stort aktieintresse ute i landet. Jag menar, vi ser hur många som sitter här idag, så att det är en väldigt stor potentiell grupp. Är tanken att minska beroendet av kasin- och sportsbokvertikalen nu? Eller hur ser ni på den fördelningen? Inte uttalat så, men vi vill nog snarare så att säga växa kakan vi kan vara och ta marknadsandelar ifrån. Som sagt, det finns en riskspridning och det är ganska lätt att gå in i det här segmentet, för att det är en ganska lik business online. Det är liksom det digitala produkter det handlar om. Man jobbar med olika intäktsdelningar och kommissioner. Så att ja, steget är inte så stort. Och du har också varit inne på att ni har gjort en del förvärv och att ni har en uttalad förvärvsstrategi. Hur ser förvärvsklimatet ut i de här två olika vertikalerna? Är det stora skillnader? Viss skillnad. Jag skulle säga att om man tittar på multiplen vi förvärvade IPG till, så är den faktiskt lite lägre. Det var en EBITDA-multipel på ungefär 2,5. Vilket ju är väldigt billigt, skulle jag säga. Så på så sätt, det signalerar ju kanske att konkurrensen är lite lägre. Och det är ju säkert därför flera affiliatebolag bara tittar på finansbranschen. Men samtidigt så, jag menar, varje förvärv är unikt. Och det är svårt att dra några, ja, generalisera på ett par få affärer. Så jag skulle säga att man måste ta varje affär för sig, titta på entreprenörerna bakom. För oss är det väldigt viktigt att få med entreprenörerna. Till exempel från IPG-förvärvet så blir de stora ägare hos oss. De har incitament via aktier och kommer att vara fortsatt verksamma inom gruppen då. Så det skulle jag säga det viktigaste när vi letar nya förvärv. Ja, och med det så får jag tacka Alexander så jättemycket. Tack så mycket.